EUs politiska sommarlov är över och arbetet har börjat igen. Och bland annat har man återupptagit förhandlingarna mellan Europaparlamentet, EU-kommissionen och EUs ministerråd om förordningen om terrorrelaterat innehåll online. Och vad den handlar om, det är alltså att man vill kunna få bort vissa åsikter från internet. Och även om ingen är för terrorpropaganda, så öppnar det här naturligtvis dörren för att ett sådant verktyg ska kunna användas även till andra ändamål. Jag menar, ändamålsglidning, det är någonting som vi har fått vänja oss vid när det gäller internetfrågor och övervakning. Det verkar som att man mest står och stampar, och därför tänkte jag repetera de fyra punkter som har varit problematiska hela tiden och som fortfarande är problematiska. 1. Ministerrådet vill att oönskat material ska avlägsnas från nätets plattformar inom en timme, medan parlamentet istället vill att detta ska ske så snart det är praktiskt möjligt. 2. Ministerrådet vill ha uppladdningsfilter, främst för att hantera material som en gång har plockats ner från att laddas upp igen. Och det här, det kräver granskning av allt som alla laddar upp. Parlamentet, det säger helt nej till uppladdningsfilter. Ministerrådet, det vill att en myndighet i ett land, i en medlemsstat, även ska kunna beordra nedtagning av material som finns på plattformar i andra länder. Och det här säger parlamentet nej till. Och parlamentet vill ha ett undantag från nedtagning vad gäller saker som journalistik, forskning, konst med mera. Alltså att det faktum att man vill ha bort terrorrelaterat material från internet, det får inte hindra forskningen, det får inte hindra journalistiken, det får inte hindra att till exempel krigsbrott dokumenteras. Men där har då ministerrådet en annan uppfattning. Positionerna, de är väl i princip låsta. Det känns som att det här möjligen skulle kunna glida över i Digital Services Act istället. Men förhandlingarna pågår. Men man ska inte vara helt säker på att ministerrådet har opinionen, medborgarna på sin sida. Därför att EUs opinionsinstitut YouGov har frågat medborgare i 10 medlemsstater vad de anser om förslagen om nätcensur i förordningen om terrorrelaterat innehåll online. Och det är två frågor. Det korta svaret här är att folket säger nej. Men det är två frågor som man har ställt. Den första är: vem ska bestämma vilket material som kan komma att censureras? Och de tillfrågades, då säger 44% att det här bör vara en myndighet som polisen eller en domstol. 38% säger onlineplattformarna med hjälp av algoritmer eller uppladdningsfilter. Inget av de två, 15%, och vet ej, 17%. Möjligen skulle väl frågan kunna varit lite mer utförlig och haft lite närmare specificerade svarsalternativ. Men det faktum att den största gruppen som har, eller det svar som har fått den största mängden positiva svar, är alltså en myndighet som polisen eller en domstol. Och här är det ju domstol som känns som det viktiga. Och det var alltså 44% som föredrog det alternativet framför onlineplattformar, som då fick 38%. Och det här innebär ju då att det är inte mer än 38% som uttryckligen stödjer ministerrådets linje i förhandlingarna om TEREG. Sedan har vi frågan om ministerrådets förslag om att en myndighet i en medlemsstat ska kunna besluta om nedtagning av innehåll i andra länder. 51% säger nej och vill att endast nationella myndigheter ska kunna besluta om nedtagning. 37% håller med ministerrådet om att en nationell myndighet ska kunna besluta om nedtagning även i andra länder. Och 19% vet ej. Så det är alltså en majoritet som säger nej till att
en myndighet i en medlemsstat ska kunna beordra nedtagning av material i andra medlemsstater. Så sammantaget så kan man väl då säga att ministerrådets linje har inte lika starkt folkligt stöd som till exempel Europaparlamentets linje. Och apropå uppladdningsfilter så kan vi ta oss tillbaka till EU-valrörelsen för ett drygt år sedan. Då uttryckte bland annat den moderata toppkandidaten Thomas Tobé följande på Twitter. Han beklagar att ministerrådet har röstat genom copyright-direktivet och vi behöver nu omgruppera oss inför nästa steg, det vill säga påverka implementering, jada, jada, jada. Europaparlamentet kan jobba fram ett nytt alternativ. Jag kommer i alla fall att stå upp för ett fritt internet. Och detta ska då sättas i kontexten att den stora debatten just då handlade om upphovsrättsdirektivet och om att plattformarna kan hållas ansvariga för om deras användare laddar upp upphovsrättsskyddat material, vilket i sin tur kommer att leda till uppladdningsfilter. Och detta var då alla utom Socialdemokraterna överens om att detta var dåligt, och speciellt högljudda var Moderaterna som ställde sig på nätanvändarnas sida i under EU-valkampanjen. Hur ser det då ut idag? Ja, Moderaternas toppkandidat, delegationsledare Thomas Tobé, nu är han invald i Europaparlamentet och sitter bland annat i dess utskott för medborgerliga rättigheter, rättvisa och inrikesfrågor, nämligen LIBE. Och där har han just röstat för uppladdningsfilter i en rapport om The Digital Services Act. Det dög alltså att vara mot uppladdningsfilter i EU-valrörelsen, men nu när det är glömt och man inte längre behöver välja det, då är det tydligen okej med uppladdningsfilter igen. Och det där var kanske inte så oväntat, men väldigt osnyggt. Under sensommaren och början av hösten här så har EUs inrikeskommissionär, alltså ansvarig för bland annat polisiära frågor, Ylva Johansson, som är den svenska ledamoten i EU-kommissionen, föreslagit nya regler för bekämpande av övergrepp mot barn på internet. Och det där är ju en giftig fråga där ingen vågar säga emot ens om förslagen som läggs fram är orimliga, för vem är väl för övergrepp mot barn? Men inte desto mindre så är förslagen problematiska. Vad det handlar om, det är att man vill ändra på regler som träder i kraft nu till årsskiftet, de har alltså inte ens hunnit träda i kraft ännu, som skulle stärka nätanvändarnas integritet och rätt till privatliv. Men så kan man inte ha det, tycker EU-kommissionen nu. Därför att då kan man inte gå igenom med medborgarnas meddelanden i jakt på till exempel övergrepp mot barn eller andra saker som man är intresserad av att få kontroll över. Och det här innebär då att EU-kommissionen vill att alla meddelandetjänster och sociala nätplattformar ska förväntas avkryptera sina användares meddelanden, hur nu det ska gå till, och gå igenom dem i jakt på till exempel övergrepp mot barn och sen rapportera in detta till myndigheterna. Detta låter i princip praktiskt omöjligt, och det innebär ju då att man bryter människors rätt till privatliv, man bryter rätten till privat korrespondens. För ska man kunna jaga efter någonting på internet, då måste man ju gå igenom alla meddelanden, all kommunikation, för att se om det finns något av intresse som man då vill göra myndigheterna uppmärksamma på. Europaparlamentsledamoten Patrick Breyer från det tyska piratpartiet skriver på sin blogg
The European Parliament debated a draft legislation by the EU Commission that would allow the screening without suspicion of all private electronic communications via messenger or email to search for possible child pornographic content. Commissioner Johansson argued in the European Parliament that the upload filters introduced for copyright protection in 2019 must be used especially to protect children. Next year, the filtering of all private communications should become mandatory for all providers, she announced. Och vad säger då Ylva Johansson själv? Ja, hon säger så här. Yeah, and also to Mrs. Breyer, I will not accept that there is a contradiction between fighting serious crimes like child sexual abuse and respect the privacy. I do not accept that kind of contradiction. Jaha. Hon accepterar alltså inte att det finns en motsättning mellan att övervaka alla medborgares kommunikation i jakt på till exempel övergrepp mot barn å ena sidan och rätten till privatliv å andra sidan. Och det är väldigt svårt att förstå vad hon menar här. Hon accepterar inte att det finns en motsättning. Men det är ju en motsättning. Om man går igenom alla medborgares meddelanden och granskar dem, ja, men då bryter man ju mot rätten till privatliv. Då bryter man ju brevhemligheten och rätten till privat korrespondens. Men hon säger alltså helt enkelt att hon inte accepterar den tolkningen. Vilket känns oerhört märkligt. Slutligen så har vi på 5 juli-stiftelsen svarat på EU-kommissionens allmänna samråd om The Digital Services Act som är på gång. Och det intressanta med den här allmänna konsultationen som då hade formen av ett frågeformulär, sen kommer man lägga till åsikter på slutet, men det är att allt tal som fanns i förväg om att The Digital Services Act ska etablera gemensamma regler för vad som får sägas och skrivas och visas på internet, det fick i princip inte fått något utrymme i det här frågeformuläret. Men för den sakens skull ska man inte tro att förslaget är skrotat. Utan det här handlar nog snarare om att man inte vill väcka den björn som sover. Och inte göra nätcommunityt uppmärksam på att sådana regler, gemensamma EU-regler för innehåll kan vara på gång. Men istället så handlar det om mycket annat. Vi på 5 juli-stiftelsen, vi svarade som sagt efter bästa förmåga på det här. Och vi klargjorde vissa principer. Tre principer som vi tycker är väldigt viktiga att kommissionen tar hänsyn till när man nu utformar den här Digital Services Act. Punkt nummer ett, det är ingen förhandscensur. I den mån användarnas rättigheter ändå inskränks så bör detta inte få ske med mindre än föregående domstolsprövning. 2. Nej till uppladdningsfilter. Det bör varken förekomma vad gäller upphovsrätt eller åsikter. 3. Budbärarimmuniteten måste upprätthållas. Varken operatörer eller plattformar ska kunna hållas ansvariga för vad deras användare gör. Detta så länge det handlar om att tillhandahålla teknisk infrastruktur utan redaktionell styrning av innehållet. Förbudet mot generell övervakning måste upprätthållas. Det här innebär alltså att vi menar att så länge en plattform eller en operatör bara tillhandahåller just plattformen eller den tekniska tjänsten, så måste principen från e-handelsdirektivet stå kvar att då är de inte ansvariga för vad deras användare gör. Men om till exempel YouTube, Facebook eller Twitter börjar ändra saker och ting i innehållet, börjar moderera innehållet, börjar på
på allvar så att man verkligen styr över det, börjar kurera innehållet eller börjar tillrättalägga innehållet, ja, då är de ju naturligtvis snarare att betrakta som publicister. Och då blir de ansvariga för vad som görs. Men det viktiga här är alltså att försvara principen om budbärarimmunitet. De tjänsteleverantörer och plattformar som enbart är service providers, de ska inte kunna hållas ansvariga för sina användares aktiviteter. Det där var lite av vad som har hänt på sistone, och du följer som vanligt utvecklingen på 5juli.se.